Kicken Lundqvist om livet med nya kroppsdelen, så funkar det, bytte. Kicken Lundqvist har tvingats till operation. Nu uppdaterar han sina fans hur allt gått. Christian Kicken Lundqvist, 52, är en av Sveriges mest kända rockartister. På senaste har vi sett honom i program som Underdogs och Postkodmiljonären. Men allt har inte gått som på räls den senaste tiden för artisten. Nyligen behövde artisten genomgå en operation för sitt knä. På sin Instagram skrev han inför operationen att han ska få ett nytt knä. Då var det dags. Efter en motorcykelolycka i ungdomens glada dagar år av haltande så är det äntligen dags peta in ett nytt knä. Hepp hepp. Ny dag, nytt knä. Efter operationen meddelade han hur det gått. Vaken. Ny dag, nytt knä och förhoppningsvis ett nytt liv. Omtumlad men inlindad i bomull av en helt fantastisk personal på KPI och Artro klinik. Förhoppningsvis så är 35 års haltande över om något år. Nu är det rehab som ska in på både lodrätt och vågrätt, alla rader. Tusen tack för alla fina tillrop. Kicken berättade även mer för Hänt efter ingreppet. Jag var med om en motorcykelolycka 1989 och nät krossades och läkte fel, så ena benet blev kortare. Så det har haltats och grymtats sedan dess. Jag gav mig själv presenten att byta knä nu, men det kräver en viss planering och lång ledighet. Och hög smärtgräns fick man ju äta upp med ett badkar rotmos. Så mår Kicken idag, nya beskedet. Nu har han valt att uppdatera följarna med ett nytt besked. Han berättar om rehabiliteringen och att det gått bra, som tur är. För 6 veckor bytte jag knä samt meckade ihop ett korsband och idag tog vi 15 meters besiktningen.